Är det inte någon som svarar? Ja, nu är det någon som svarar. Ja, vad bra. Ja. Ja, vad sa du att jag hade kommit? Det är sjukresor. Sjukresor? Ja, taxi, man får gå till sjukhuset och sådär. Jaha. Ska du åka till sjukhuset? Nej, men jag har en fråga. Ja, det får bra. Ifall det är okej. Okay. Ja, jag vet. Ja, jo, det är så här att jag... Ja, det låter lite konstigt, för jag är 75 år. Ja. Men jag tror jag är med barn. Jaså? Ja. Hallå? Hallå? Jaha, okej. Okay. Hur kan du tro det då? Jo, så här var det för ungefär 7 månader sedan. Så, jag hade den konstigaste dröm. Hallå? Ja, jag är kvar, så. Ja, jag hade den konstigaste dröm om en gymnastiksko. Och det känns verkligen som, ja du vet. Ja. När man brottas i sängen. Ja, brottas i sängen, ja. Ja, sticker in den lilla svansen i mungipan. Ja, man sticker in den lilla svansen i mungipan, ja. Ja, du ja. Vet. Du ja, vet jag förstår precis. Ja. Det är lite onämnbart den här åldern kanske, jag vet inte. Vad sa du? Ja, det är kanske lite onämnbart den här åldern. Ja, möjligt. Ja, det är okej, okay, ja. Ja, det är möjligt, sa jag. Ja, ja. Ja, Och, vad ska jag göra åt det liksom? Att de stoppar in svansen i mungipan på det. Vad sa du? Att de stoppar in svansen i mungipan menar du? Nej, men du förstår väl vad jag menar, herregud. Måste jag säga S-ordet? Ja. Ja, men samlag då, okej. Nu har vi det överstökat. Ja, det var så enkelt. Det var ett ganska fint ord, samlag tycker jag. Eller hur? Driver du med mig nu eller? Nej, nu driver jag inte. Det var väl ingen sponsor i det ordet, eller hur? Nej, eller hur? Ja. Men just det med att du är med barn, det verkar lite knepigt tycker jag. Ja, jag menar väl det. Ja. Så jag vill på undersökning ögonen bums. Ska på undersökning bums? Ja. Och se ifall det är en pojke eller tjej. Ja. Ja. Har du fått barn förut då? Nej. Har du aldrig fått barn? Jag har varit barn en gång. Jag har varit barn, men jag har aldrig fått barn. Nej, men jag har varit barn. Ja, men du har inte fått barn då, för jag vet inte om du är gravid nu då, så menar jag. Ja, men jag blir väl inte barn för det. Det är väl jag som föder ett barn då, snarare sagt. Ja, okej. Okay. Jag kan inte svara dig, men... Nej, men herregud, jag kanske föder när som helst. Ska du föda när som helst? Jag vet inte, kanske det är kanske. Men nu måste jag ju fråga så här. Om du var och rumlade runt den där skon, sa du i sängen. Var det så? Nej, jag hade en dröm om en sko. Ja, om en sko, ja. Men du måste ju veta om du har haft någon i sängen. Ja, men herregud, jag har ju en bult på magen så stor som en fotboll. Ja. Ja. Men du måste väl veta om du har haft någon, om det var någon svans i mungipan på dig. Jaha, det förstår jag vad du menar. Försöker du förföra mig? Om jag försöker? Förföra mig. Nej, det gör jag absolut inte. Men du måste ju veta om du har haft någon svans i mungipan. Om du säger att du är med barn. Har du inte haft någon svans i mungipan så kan du ju inte vara med barn, förstår du? Ja, jag förstår det där. Ja. Men du charmar inte mig, så du. Alltså, men du har inte ens träffat mig. Ja, men jag har väl pratat med dig. Ja, det gör jag. Ja, intressant. Ja, det är sant. Ja. Så vad sa du nu då? Ja, jag sa du måste ju veta om du har haft någon svans i mungipan. Ja, men det är det jag inte vet. Det måste du veta. Vad du måste? Ja, har du haft en svans i mungipan, då kan du ju vara gravid naturligtvis. Ja, men herregud. När var det finast du hade en svans i mungipan? Men vem? Vad hade hon för nummer? Tralalalala. Ja, kommer du ihåg sånt? Det vet inte. Nej, jag. Nej, inte jag heller. När hade du svans i mungipan sist då? Va? Men hade du svans i mungipan sist då? Ja, men det har jag berättat för dig. Ja, men det var ju bara en dröm, sa du ju. Ja, men det är som är det lilla mystiska i det hela. Mohammed, han föddes ju bara genom en sån här jungfru. Men du, så tror inte jag att du är gravid, förstår du? Varför inte det? Nej, det är för att du har haft... Du drömde ju bara om en sko, eller hur? Ja, men vem har sagt att drömmar är verklighet? Ja, precis. Men det var ju frågan att du var gravid. Och har du inte haft någon svans i mungipan så kan du ju inte vara gravid, förstår du? Vem har sagt det? Ja, jag säger det, för så är det ju. Så uppkommer ju livet. Va? Eller hur? Ja, men jag har varit barn. Ja, men det har inte varit samma sak. Du måste ju ha haft en svans i mungipan för att bli med barn. Ja. För att du måste liksom ha haft någonting
hör det om David, eller hur? Måste jag hålla med om? Ja, det måste jag hålla med om. Ja, jag menar det. Ja, men tror du inte på Mohammed, eller? Nej, det tror jag inte på. Inte? Nej, det är... Det är många som gör det, så du. Ja, men jag är ganska övertygad om att du måste ha haft en svans lilla mungipa om du skulle kunna bli gravid, tror jag. Ja, men det har jag ju också haft, säger jag ju. Men vilken då, då? Med en sko. Ja, det är så intressant att veta. Inte kan du bli gravid med en sko, eller? För kommer du ut en sko också? Ja, det är mycket möjligt. Ja, det där tror inte jag på, du. Men herregud, ska du komma och se på min mage, eller? Nej. Jag kan känna hur du sparkar där inne. Det kan jag inte göra, förstår du. Nu börjar jag bli rädd. Du är rädd nu? Ja, tänk på en sån där alien. Alien, ja. Men du, jag tror inte det, ja. Du. Nej, men jag vill ändå bli undersökt, ögonen bums. Nej. Vadå nej? Jag tänker inte skicka någon taxi till dig. Vadå inte skicka någon taxi till mig? Nej. Varför inte det? Det är för att jag tror inte på din historia. Men om jag säger det, så är det så. Ja, ja. Ja, jag är en äldre människa och vet mycket bättre än dig. Jag respekterar dig fullt ut, kan jag säga. Ja. Men tänk om du var med barn. Jag skulle väl ställa upp för dig, va? Det tror inte jag du skulle bry dig om då. Jo, det skulle jag verkligen. Jag är ju karl, för fan. Jag kan inte bli med barn. Jo, vem som helst kan bli med barn, så du. Det har jag hört. Jag har sett det på TV. Jaha, du säger det. Ja. Hallå? Ja. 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 Skicka en taxi då. Ja, jag skickar den. Okej, hej så. Hej. Nej, men hallå! Ja, jag skickar ju den. Ja, men du vet inte så jag är. Ja, det är telefonnummer då. Ja, men snälla Rara. Nu föder jag. Föder du nu? Nej, jag bara skojar. Ja, men får jag telefonnummer då? Nej, för 17. Ja, får jag telefonnummer så kan jag ringa upp dig sen. Vad skulle du ringa upp mig för? Ja, nu kommer jag hämta dig. Ska du sätta in en svans i mungipan på mig, va? Ja, inte vet jag eller om det kan vara intressant. Du kanske är intresserad. Försöker du förföra mig nu igen? Ja, nu försöker jag förföra dig igen. Men gud, vad trevligt. Vad trevligt? Ja. Ja, jag tror jag kommer över och sätter en svans i mungipan med dig, ja. Nej, jag är med barn och det är inte hälsosamt. Jo, det är inte farligt. Då kommer du snart om vi får... Som äta hasselnötter. Det är som äta hasselnötter? Ja, med såna där sprängningar på. Jaha. De blir stora som hus blir de. Jaha. Amerikanska hasselnötter. Ja, men du, nu har inte jag tid längre, förstår du. Men nu kommer de, så du. Ja, då bra. Hej då. Nej, men vänta lite. Ja. Låt mig förklara. Ja. Nu kommer de som satte skon i mungipan på mig. Jaha. Ja, de kommer med ljuset. Jaha. Ja.